kommer inte överleva det här. Precis följt med Robot till hans bil. Han har lockat mig hit med cosplay och att det är en bil och godis. Och vi har bland annat gått förbi ridhuset och vi är snart framme där. Och om jag dör så har jag en liten grej jag vill hälsa. Grillkocken, du är fortfarande manligast på Närkon. Martin, jag tror inte du kommer bli kung, sorry, men här är läget. Arthana, jag vet att du är krönt kung, så du har liksom redan tagit den platsen, så sorry Maru, men det kommer inte hända. Neji, jag är ledsen för att jag inte bar upp din väska och jag är ledsen för att jag inte hittade den sen jag skulle bära ner den. Hanna, jag älskar dig. Som en syster. Bror. Wild Kids är fortfarande inte bra, Mio. Det är okej, men det är inte bra. Och det är inte bra för dig. I framtiden. Då Panda, sluta röka, snälla. Ska jag lägga upp det här för jävla? Inte om jag överlever. Nu står Robo och leker med stora svarta prylar. Så jag ska sluta nu innan det här blir våldsamt. Och jag vill inte ha våldsamheter på film. Men kolla, Nedges grejer också här. Hej då. Nu vloggar vi från ett fotoshoot. Och vi ska se lite bakom kulisserna. Fjäll i vattnet där. Bland annat är det typ ösregn. Grafen. Här är fotografen, Roboman. Och här har vi föremålet för fotograferingen den här gången. Paraplyt. Och här är paraplyt. Jag är assistent just nu. För jag vloggar nu. Och Helge här. Moraliskt stöd. Moraliskt stöd / pojkvän. Till objektet fråga. Nu ringer min telefon. Här håller de på och prata lite om hur de ska posa och ljuset och paraplyer och grejer. Blixten på batteriet i blixten, det där är blixten. Batteriet i blixten tog slut förut, så det var ett problem. Men nu är vi på gång igen. Ja. Mr. 305 checking in for the remix. You know they had that 75 Street Brazil. Well, this year's gonna be called Gaiocho. Que hola gata, que hola omega. And this how we gonna do it. Dale! 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. I know you want me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. Fotoshoot är inte bara populära för objektet och för oss som ser efteråt, utan även medan det pågår kan vi säga att det blir ganska mycket folksamling. Vilket är jättekul, för det blir bara roligare då, tror jag. Vad tror du? Ja, det blir nog bra. Mm. Vad är det hon som de ställer sig i vägen i bakgrunden? Precis. Stick heller. Ja, precis. Så vi hoppas att folk håller sig i en anständighet under fotoshootet.